Jag har ett politiskt budskap. Det är det här. Jag tror att folk utomlands, de tar inte oss svenska på allvar. De tror att vi är mesiga. Vi måste sätta ner foten. Vi måste visa att vi är någonting att räkna med. Därför tycker jag att vi måste skicka trupper till Irak. Jag ser att ni är med mig. Och eftersom vi är så sent ute, barnsoldater, fatta vilken respekt vi skulle få från de andra länderna. De bara, shit, svenskarna har blivit helt galna. Vi måste börja lyssna lite mer på dem. Lugn, inte riktiga barn då, utan rakade dvärgar. Utklädda till barn. För vi skulle vinna alla strider. För fienden skulle tro att armén är mycket längre bort än vad den är. Att döma av avståndet till fienden 4 kilometer bort. Vi hinner ta en kaffe innan vi laddar om. Aj, vem är det som hugger myxa?